Ingen balans på Kovalchuk. Det är lite symptomatiskt för matchen och kan han öppna spelet med den backhandpassningen för Claude Giroux. Och han sätter en trippel mål för Claude Giroux till Tyler Seguin och den kanadensiska utspelningen fortsätter. Nionde målet i turneringen på Seguin. Det är Kovalchuk som tappar Barry med en backhandpassning skickar han fram till Giroux. Det verkar vara faran, verkar vara över och där kommer Seguin. Passning bakom ryggen, kolla Giroux, vilken fin framspelning. Antipin är inte med på den och Seguin kan lägga in den. Gud, så snyggt. Ja, nu tar Schneiderux timeout också. Det har jag full förståelse för. Måste på något sätt stoppa blödningen. De regerande världsmästarna ligger under med 4-0. De ligger under skotten med 22-5. Och Kanada gör som de gjort så många gånger tidigare i turneringen. De sprider målskyttet ganska bra på flera spelare. Det är fyra olika...